Pippi kom med. Hej! Hej lilla man! Hej! Hallå! Hej! Vill ni sa att med oss? Titta, han är ute och promenerar. Ska på upptäcksfärd. Och titta, vilken duktig puppa! Han är inte ens 3 veckor och han går redan och kissar på tidningen. Helt fantastiskt. Va? Duktig bebis. Vilken duktig bebis. Ja.